årets Hurtig, vi har mycket nya spelare har vi fått och det gäller liksom att trimma ihop ett lag utav det då. Det krävs ju ett par timmar för att göra det. Så att, men det känns ju som vi ska i alla fall hänga kvar i serien och vi vill etablera oss i Allsvenskan. Det är ju målsättningen för Hurtig. Hur mycket tränar man på den här nivån? Ja, det väljer man ju själv naturligtvis, men vi tränar väl 3 gånger i veckan plus match och så är det väl lite styrka däremellan också. Så säg 5 gånger i veckan med alla pass. Mm. Och Sturt är en förening där man jobbar ideellt hela linjen. Ja, det är ju så. Vi är utan spelarlöner här och så att visst är det så. Det är mycket ideellt, men det är nog de flesta föreningarna i dagens läge då pengarna är ganska svåra att få tag i, tyvärr. Hemmalaget tar kommandot direkt. Fredrik Åkerlind igenom. Alexander Bergbacka till Adam Rohr. Ny chans för hemmalaget. Och så sticker gästerna upp. Filip Fransson och 1-0 till Skirö. Frislag till Mattias Thiemann. Bollen kvar. Och chans för Olle Hultqvist. Anton Löv går på genombrott. Filip Fransson igen. Filip Fransson en tredje gång. Fjärde hörnan i andra halvlek. Olle Hultqvist framme på returen och kvitterar. Fem minuter senare. Jonas Trysberg. Och bollen letar sig fram till Carl-Oskar Bridholm. Och 2-1 till Surte. Magnus Karlsson får en chans. Anton Löv frispelas. Oskar Boväng i Skirö tar sig igenom. Sextiotredje minuten. Carl-Oskar Bridholm igen. Och 3-1. Frislag, lyftning och straff för Surte. Magnus Karlsson, en skottet utanför. Alexander Bergbacka blir frispelad. Istället kommer Skirö. Filip Fransson reducerar till 3-2. Magnus Karlsson på väg igenom och solklar straff. Magnus tar även den straffen och sätter dit 4-2. Slutet på matchen. Martin Östling skjuter. Och det blir hörna. Och på den klappar Olle Hultqvist in slutresultatet.
Surte vinner övertygande med 5-2. Ja, det är ju två olika halvlekar. Så jag tycker vi spelar väl ganska bra i första halvlek också. Fast gör vi inte riktigt det vi kommer överens om. Det gör vi ju inte. Och de backar ju hem väldigt och då är det alltid svårt att få till det. Men andra halvlek så tycker jag vi löser upp de knutarna med att ha ett bättre bolltempo. Och det är det som avgör matchen här i detta läget då. Det blev ju oerhört vasst i andra halvlek. Jag tyckte tempot höjde sig också. Ja, och det gör ju det när man får ett bättre bolltempo. Då sätter man varandra i spel och det är det som gör att man får mycket mer ytor. Man får mer tid på sig att tänka om man sätter passningarna tidigare. Då, så att, Vad betyder en sån här seger för er? Ja, det betyder ju jättemycket. I och med att man ser att tabellen eller serien är så jämn. Alla slår alla och det finns inga lag som går säkra oavsett vad man heter eller vad man gör. Utan det är dagens inställning som ger resultat varje match här. Och jag tycker vi har bra inställning och... Ja, jag tycker vi vinner faktiskt helt rättvist där.